Hej och välkomna! Imorgon så är det ju den stora dagen som jag har längtat efter så länge. Och det är ju dagen där jag släpper mitt andra dropp tillsammans med Naked. Jag är så otroligt taggad. Och i den här videon så ska jag nu ta och visa alla plaggen i hela kollektionen. Vilket är hur kul som helst, för ni får se det liksom innan den ens har släppts. Och då kan ni liksom redan nu bestämma vilka favoriter ni har och vilka plagg ni vill satsa på att handla imorgon. För det är ju så att kollektionen släpps klockan 9:00 för de som har signat upp sig, vilket man kan göra på länken i beskrivningen, Alfons. Då får man ju då handla kollektionen en halvtimme innan alla andra. Så att för resten som inte har signat upp sig så kan man handla kollektionen klockan 9:30, alltså halv 10 då. När man har signat upp sig så får man en länk i mailen så att man då kan handla kollektionen en halvtimme innan alla andra. Så det är så det funkar. Men idag ska jag helt enkelt ta och visa alla plaggen och det kommer bli otroligt svettigt för att det är så varmt i vår lägenhet just nu, för att det är jättefint väder ute, solen bara gassar in. Så att i slutet av den här videon kommer det vara en riktigt svettig Lisa. Och jag är den som får massa röda märken, speciellt här när jag blir varm. Jag kommer inte efter varje plagg säga vad det kostar och vilken storlek jag bär, utan det kommer stå i ett hörn så att håll koll på hörnen om det är så att ni undrar vilken storlek jag bär och pris och vad den heter och sådär. Så nej, jag tycker att du ska ta och sätta igång. Och förra gången så visade jag ju liksom kategori efter kategori. Så det tänkte jag att jag ska göra den här gången också. Så jag tänker att jag ska börja med toppar, annars blir det så himla meck med kameran. Först ut har vi den här oversized t-shirten som är verkligen så sjukt himla ball. Den är ju helt otrolig. Ser ut så här. Sen så står det Savage och en typ av liksom örn kan man säga. Den är så himla himla cool. Man kan styla det till jeans som jag har nu. Man kan styla det till skinnbyxor för att vara riktigt tuff med massa smycken och allting. Ärmarna är liksom så här långa. Det tycker jag är skitsnyggt på t-shirt. Så att här har vi den helt enkelt. Next up, den här fantastiska toppen. Alltså wow. Jag verkligen älskar den här. Jag tycker verkligen att den är så himla charmig. Och jag älskar plagg som man verkligen kan styla olika. Nu har jag liksom en supersomrig outfit med den här och ett par ljusa blåa jeans. Men man kan liksom tuffa till det med på skinnbyxor och så här. Så det är verkligen en så här allround topp liksom. Den är liksom så här lite kortare. Sen så materialet är, alltså ni ser det, jag vet inte hur man ska beskriva det, men det känns lite lyxigt. Och knapparna är bruna. Älskar bruna knappar. Och den här skapade vi även i en klänning också, som ni kommer få se senare. Men så här ser den ut. Och jag älskar liksom urringningen. Och så har den lite så här flärpigt här. Jag kan inte mina termer. Jag ska visa er. Hur snyggt är inte det här? Just för att det är brunt. Bruna knappar. Här har vi en blus som är helt himla otrolig. Jag har inte lärt mig om man ska säga satin eller siden, men det är glansigt blusmaterial, säger jag. Även punkterat, jag har inte strykt någonting. Jag hade stått i timmar då, men you get the point. Jag tror att ni har ett strykjärn hemma. Vi har en liten krage med en V-ringning. Sen så går det ner lite som en overlap med att den här delen är lite längre ner än den andra, som ni ser. Lite så här, vad heter asymmetric? Heter det så? Ärmarna är så här pasiga. Och sen så är det så här vid handleden, att det går in. Och sen ser det ut så här där bak. Den är helt otrolig, jättefin beige färg. Och den kommer även i den här superfina krämvita färgen. Helt otroligt fin. Tycker ni inte? Älskar som sagt ärmarna. Alltså, för mig är det verkligen så jätteviktigt att ha olika typer av riktigt basic plagg, men ändå att de är liksom jättefina i min garderob. Förra kollektionen så skapade jag typ som en kortärmad topp som var i ett jättemysigt och bekvämt stickat material. Så att den såg ändå lite lyxig och uppiffad ut fast den var så himla basic. Och det älskade jag, så då tog jag med mig det till den här kollektionen och skapade den här basic toppen. Sitter som en smäck. Så att det är då en tight ribbad topp. Och nu är det lite svårt kanske att se med tanke på att den här är svart, men den kommer i fler färger, så då kommer ni få se det tydligare. Men den har liksom ett knytband här, så man kan välja att knyta hur man vill.
om man har det till sidan, om man har rosett eller inte rosett, man kan ta det i mitten. Ja, man får göra lite som man vill med den här. Här har vi toppen i vit. Jag skulle kanske inte ha en vit BH under, för som ni kanske vet så, att ha en vit BH under gör att det kanske syns mer genom en, om man tar kanske en beige liksom. Vitt syns verkligen igenom. Men här ser ni i alla fall tydligare på hur toppen ser ut. Så att vi har då ribbningen och det här knytbältet, eller vad ska jag säga. Älskar den här toppen, så himla fin. Sista färgen, alltså hur vårig, hur fin. Det här är liksom som en gammal rosa liksom. Helt himla otrolig. Och den här färgen kommer ni få se mer av i den här kollektionen. Jag älskar den så himla mycket. Ni ser här. Det här knöt jag på lite annat sätt än de andra. Och på tal om det här med liksom basic toppar, så har jag skapat en basic blus som funkar till alla tillfällen och den är bara så himla nice. Och det är den här som också är i det här typ siden, satin, materialet, glansigt. Så här ser den ut här uppe med en V-ringning. Och här så det liksom sitter det ihop. Och vi har ärmarna så här. Och det som är det bästa med den här blusen, det är att, ni vet det problemet som jag i alla fall har, det är med vissa blusar att man liksom stoppar in dem, men de åker ut hela tiden. Man ser att det sticker ut någonting där bak. Så att med den här blusen så har vi ett elastiskt band här nere, ser ni. Och då kanske man tror, men okej, kommer inte det synas? Nej, för att som ni ser, blusen faller över. Så att det ser ut liksom som att man har stoppat in det i byxan, men det är liksom bara elastiskt. Så himla smart. Och den här kommer även i fler färger, så jag ska ta och visa dig nu. Här har vi den fantastiska gammelrosan igen. Alltså, uff vad den är fin. Och med den vita blusen så bar jag den i 36. Den här har jag i 34, så att ni kan få se hur, ja, den kan sitta. Så för mig funkar båda. Sitter väldigt bra. Det är så nice för att den liksom sitter ihop här, så att det är inte så att man flashar massa. Vilket jag inte är liksom keen på. Och här har vi blusen i svart också. Jättestilren och fräsch. Den här bär jag nu i 34 också. Så ni vet det. Vill jag poängtera, jag är 1,62 cm lång. Next up har vi den här fantastiska cutout toppen. Alltså den är så himla fräsch tycker jag. Jag älskar verkligen den här beige färgen. Den är verkligen perfekt, den är liksom ljus. Ja, så vårig. Och som ni ser här så har den den här cutouten. Vilket gör så himla mycket till plagget. För att det är ju ett basic plagg. Men med den här cutouten så blir det bara så mycket snyggare. Och den är liksom i ett tygmaterial. Det liksom sitter verkligen som en smäck, det här materialet. Och den här toppen kommer även i svart. Givetvis, alltså det är så styggt. Det här kan verkligen vara liksom en liten en partytopp fast den är basic. Med hjälp av skinnbyxor, uff vad fräscht. Den här blusen som jag ska visa er nu har blivit väldigt skrynklig, men ryk till lite så blir det perfekt. Men den ser då ut så här. Egentligen så är den så här. Men jag älskar ju att stoppa in saker i byxan. Så då har jag gjort det med den. Och den här är lite så här tjockare blusmaterial. Jag älskar verkligen kragen här, så att den är lite räfflad, lite volanger typ. Och sen så har vi ärmarna här. Jag tycker verkligen att den är skitfin och elegant. Man kan ha liksom smycken över. Och här har vi den blusen i vitt också. Och den här var något mer strykt. Så det var ju bra. Återigen, en beige BH är ju att rekommendera. För vitt på vitt doesn't really work all the time. Här ser ni kragen mycket tydligare. Alltså så himla fint. Och den knäpps här bak. Nacken. Och sen ser ni ärmarna här. Ja, den ser ut så här. Alltså den är verkligen superduper vårig och fin. Och på plåtningen så hade jag faktiskt den här under den t-shirten som jag visade i början. Och det blev verkligen så coolt att liksom mixtra med det här som är lite gulligt och fint. Med den tröjan som var lite mer så här hård, ni vet. Nu ska ni få se några klänningar. Och den här, det är den toppen som jag snackade om som vi gjorde till en klänning också. Och här har vi den. Alltså den är verkligen så himla fin. Jag verkligen älskar den. Så att det är liksom samma topp. Och sen så är det liksom figursytt här i midjan. Vilket att man får lite form. Och här har vi den där bak. Den går liksom till typ mitten av låren. Kanske skulle man säga. Ja, jag tycker att den är så himla vårig och fin. Och den här kan man verkligen ha till student. Om det blir av. Och man kan ha det till bara en sommarklänning. Till allt möjligt. Alltså den är så himla fin.
Jag ska visa er igen. Alltså titta på det här tillsammans. Alltså det är så fint. Och den här har jag stylat till mina New Balance sneakers. Alltså det blir verkligen en jättefin balans med liksom fint och lite casual med de sneakersarna. Nästa klänning är den här, alltså wow-faktorn. Det är en skinnklänning som är alltså något av det snyggaste jag någonsin har skådat i mitt liv. Inte för att krydda. Den är i en fantastiskt snygg brun färg. Den har en V-ringning. Man kan givetvis ha någonting under om man vill ha det. Den har två så här fake fickor här uppe för lite detalj. Riktiga fickor här nere. Och sen så är det en knytband i midjan. På fotograferingen så hade jag den här till ett par skinnboots som ni kommer att se, för att de är ju i kollektionen. Alltså, vad jag älskar dem. Men man kan även ha den här till på sneakers. Man kan ha den till ett par vanliga klackar. Alltså, det funkar verkligen till allt. Och den är ju verkligen helt otroligt snygg. Det här är liksom ett plagg som man lite kan definiera själv vad man vill att det ska vara. För antingen kan det vara en lång, otroligt mysig stickad tröja som är verkligen bara världens gosfaktor. Man sätter på den på en lördagkväll och bara gossar in sig i soffan. Men man kan också ha det som en skitsnygg klänning. Så det man kan göra är att man tar ett svart skärp i midjan och stylar den här till exempel de här svarta bootsen från min kollektion. Och sen så en snygg skinnväska. Så det blir verkligen en riktigt nice våroutfit. För när det nu blir varmare ute så kommer man kunna ha såna här plagg utan att frysa. Nu kikar den här gamla rosa färgen in igen. Och ja, också i den här klänningtröjan. Den är helt himla otrolig. Alltså jag älskar verkligen den här färgen. Jag tycker verkligen att den är så himla fin och vårig. Och ja, nej men alltså titta på det här. Ni ser ju. Också med den här kan man ju liksom sätta ett skärp i midjan liksom. Nu ska jag visa er ett sånt himla snyggt set. Alltså jag är tokbesatt av det här. Det som är bra det är att de här ställs separat. Så då kan man välja om man bara vill ha byxan eller om man vill ha bara den här överdelen. Eller om man vill ha båda. Den här kan man verkligen mixtra med så himla mycket, vilket jag tycker är så himla kul. För att nu har jag den till en kortare vit topp här under. Tänk liksom den här överdelen till ett par ljusa blå jeans. Skitsnyggt, och det blir verkligen en outfit i sig. Man kan ha det så här tillsammans med matchande byxa. Man kan ha den här stängd. När det blir varmare kan man ha den här som en vårjacka, och att man tar den i en liten större storlek. Så jag tycker verkligen att det är kul att man kan mixa med det här. Och här har vi byxan. Så att det är liksom ett knäppe här. Jag har fickor. Och så är det liksom en vid byxa. De ser ut så här. Riktigt snygga. Jag behöver verkligen gilla rutiga byxor, jag tycker det är skitcoolt. Här har vi jeansen som har blivit mina absoluta favoriter. Jag hatar egentligen jeans, jag tycker det är superbekvämt. Direkt när jag kommer hem sätter jag på något annat. Men de här, de är så bekväma och de är stretchiga. Och de är liksom inte en sån här hård jeansmaterial, vilket jag hatar. Så de här är ju helt himla otroliga. De har verkligen en jättefin ljusblå tvätt. Sitter som en smäck här bak. Och längden är skitbra på den här. Här har vi den enda kjolen som jag har i den här kollektionen. Och den är världens finaste ljusbeige färg. Jag älskar beige. Och man kan välja lite hur man vill ha den. Nu har jag den här knappen lite längre in mot kroppen. Så att det blir så här med lite overlap liksom med den här. Man kan även ha den ännu mer åt sidan. Man kan ha det till en av blusarna. Till ribbade topparna. Man kan ha till en sån här liksom linnetopp när det är verkligen sommar. Nu slänger jag fram den här väskan igen. För att det är verkligen min favorit. Titta på det här. Ser ni det här eller tillsammans? Här har vi en cargo byxa. Den är verkligen så himla cool. Och återigen har vi den här jättefina ljusbeige färgen. Man får det här bältet med. Nu har inte jag kanske knäppt det så himla bra. Men här har vi det. Vi har så här detaljer här på sidan av byxan. Och sen ser den liksom ut så här. Det är även en knappdetalj med en silverknapp där nere. På fotograferingen så hade jag de här byxorna till den svarta cutout toppen. Och det blev verkligen riktigt, riktigt coolt. Jag kände mig typ som Kim Possible eller någonting. Men nu exempel så har jag det här till en kort vit topp. Då blir det skitsnyggt att ha ett par vita sneakers till och sen en svart väska. För att matcha till de svarta detaljerna på byxan. I min första kollektion med Naked så hade jag ett par kostymbyxor. Och de blev så otroligt himla populära. Så jag var ju verkligen tvungen att skapa ett par till. För att de har blivit så efterfrågade. Men eftersom att mina kollektioner är limiterade
limited edition så kommer de inte komma in igen. Så därför passade jag på att göra en liknande byxa för alla er som inte kunde få tag på de första. Och det viktiga att komma ihåg med de här, det är att den storleken jag har nu, det är 38. Och det är för att jag vill ha dem mer som en vid byxa. Men om jag går ner till 36 så är det mer en tight byxa liksom vid låren, ni vet. Och sen så liksom vidare ut sig längre ner. Ni förstår, som en lite mer bootcut byxa. Så att det har lite att göra med vilken storlek jag väljer. Så nu är det mer en vid byxa. Och jag är ju 1,62 och de sitter skitbra på mig. Längden är jättebra. Jag kan ta och slänga in en bild här på min kompis Matilda som fick hem de här byxorna. Och där kan ni se att på hennes storlek som hon har så är de en mer tight byxa vid låren och sådär. Jag vet inte exakt hur lång hon är, men typ 1,75 kanske. Och på henne går byxorna ända ner. Så det är bra att veta. Och nu är ju de här svarta, så jag vet inte hur bra de syns. Men med de här så är det, jag tror att det kallas en plissering. Det är att det är en detalj som går här i mitten av byxan, vilket jag tycker är så himla stilrent. Och här har vi baksidan. Jag tycker att de sitter skitbra. Och så har de såna här fake fickor här bak som detalj. Och här har vi då byxan i vitt också. Och nu kommer ni se detaljerna lite mer. Här ser ni bak, de är inte genomskinliga. Och här ser ni hela längden på byxan. Och är det så liksom att man ska på något festligt framöver, vi snackar liksom student om det blir av och olika tillställningar där man vill vara upppiffad men inte är så sugen på att ha en klänning, då är de här byxorna perfekta, för att vitt, det är så himla upppiffande. Då kan man ha de här till någon av typ blusarna, någon av de vita exempel som det är student vi snackar om. Vi börjar med skorna. Och nu har jag dem till de här kostymbyxorna och ni ser ju att det är perfekt. De är perfekt långa. Jag kollar upp lite här så att ni ska få se skorna bättre. Och här har vi dem. Det är ett par platform fake queen boots. Alltså de är så himla balla verkligen. Knutning där fram. Sen så är det en dragkedja på inre delen, om man ska säga. Och sist ut av plaggen, den här otroligt snygga kappan. Här har vi den. Alltså den här, alltså jag finner inga ord. Det är helt himla trolig. Så att det är liksom en fake skinnkappa. Jag har vikit upp här lite. Så den är bara, figuren är bara så bra. Och sen så har den ett knytband här i midjan. Ni ser ju. Uff. Och det allra sista jag har att visa är smyckena för den här kollektionen. Jag är totalt kär i de här. Jag tycker att de är sjukt himla snygga. Så vi kan börja med örhängena. Det är liksom ett bara bubble hoop. Earrings. Jag tycker att de är super, super fina. Sen så har vi ett set med 3 stycken halsband. Och de här sitter liksom inte ihop med varandra så att man kan välja helt hur många man vill ha till vilken outfit. Ni fattar grejen. Här har vi det första. Här har vi det andra med ett kors med liksom strass. Och det tredje halsbandet, det hittar inte jag just nu. Men som på bilden så ser ni, jag har använt det skitmycket men jag har tappat bort det, så det var inte jättebra. Men ni ser ju som sagt på bilden. Det är skit himla fint. Och sen till sist har vi ett set med 4 stycken ringar. Det är lite olika storlekar. Lite chunky, icke chunky. Vi har en här chunky som har en blå supersnygg sten på. Så där hörni, det var hela kollektionen. Jag är verkligen så nöjd med alla plagg. Och jag hoppas verkligen att ni har hittat favoriter. Och jag är så taggad på att få se vad ni kommer klicka hem. Ta supergärna och tagga mig på er Insta-story. Jag är jättenyfiken. Och när ni får hem plaggen, tagga mig så att jag kan reposta era bilder. Så har ni inte signat upp er, det är inte för sent, det finns en länk i beskrivningen. Så nu ser vi verkligen fram emot imorgon och jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!